skickade ljudet på 115-116 decibel och det är ungefär 3 meter framför bilen. Nej, vi måste köra det här en gång till. Vilket då med alltihopa? Ja, med alltihopa. Kör! Då ska jag komma ihåg att säga det att 115 decibel var det på topp där. Det blir ju annorlunda med motorljudet också, om vi ser. Det är liksom intressant det där, hur den tekniska utvecklingen går framåt och så måste alltid låta högre och högre också. Och för den Volvon där som var det ju en brunklocka. Ja, ja. Det är mässigt. Tänk om man skulle ha den idag, det är ingen som skulle flytta. Den är gulligt. Det är folk skickade.